Ja, tjena mors på det. Hoppas du mår bra och har ätit god mat. För det är viktigt. Jag tänkte att vi ska prata om det här PP-groda, apropå mat. Avlopp, spillvatten, så. Jag tänker att den här filmen visar lite hur man kan tänka när det gäller PP-groda. Jag visar inte allting, absolut inte. Men en liten försmak av den fantastiska PP-grodan. Ja, så där ja. Nu har jag byggt upp ett badrum här med lite olika grejer. Ett litet badrum i miniatyr. Här tänkte jag ha min toalett och här är CC:t på toaletten. Alltså mitten på min toalettavsättning. Och jag tänkte använda mig av en sån här WC-stol som jag kallar det. Här ska liksom toaletten på sen. Och det här, ja, det här ska vara min golvbrunn. Det är ingen golvbrunn, det är en blomkruka. Men jag hade ingen golvbrunn. Så att det här kan symbolisera golvbrunnen. Och när det gäller golvbrunnen här så är det lite viktigt med monteringen. Från tätskiktet så får det inte vara närmare än 200 mm. Alltså du måste få kanten där. Här ser du att här ligger jag då 220 så. Men jag har inget tätskikt på så då kanske jag måste flytta ut den lite. Men det får liksom inte vara närmare då än 200 mm från tätskiktet. Och det är viktigt att tänka på så att det inte kommer för nära som du ser där. Mer då? Jo, så här är det att till tvättstället här så tänkte jag dra upp 75. Och då tänker jag använda mig av två stycken 45-gradiga språng som det heter. Eller böjar. Det finns ju 90-gradiga språng och de här tycker jag man ska passa sig lite för. Man kan ha dem uppåt så här men absolut inte liggande 90-gradiga språng. För det orsakar till stopp och jag har rensat avlopp en del. De här är böka att ta sig in. Så undvik 90-gradiga språng, det tycker jag. 45 grader eller mindre. Det finns ju språng i mindre också. Det här är 75 dimension, det finns ju 110 också. Det här är en förminskning, en 110-50 förminskningar. Jag skulle ju kunna dra 50 fram till tvättstället där. Det kan man göra om man vill. Men nu drar jag 75 fram dit upp igenom. Det tycker jag blir bra. Yes, hur brukar jag tänka när jag drar PP då? Ja, det finns ju olika skolor. Jag brukar faktiskt ta och lägga ut mina grenrör först. Det blir liksom en liten, då får jag en liten koll på hur det kan vara. Där är liksom stammen och där ska jag bort med 110 till muggen och jag ska bort med 75 där till ja, golvbrunnen och 75 dit. Så då tar jag ett grenrör där som är 110 och så tar jag ett 75 gren och så har jag grenen åt rätt håll också. Det är viktigt. Nu då, nu ska vi se på grejer. Yes, nu kommer det gå undan. Jag vill varna dig redan nu att det kommer bli lite naket. Jag kommer visa en av mina snyggaste kroppsdelar och den sitter liksom där ryggen tar slut, brevinkastet. Jag har slängt upp min laser också för att veta färdigt golv, alltså var det färdiga golvet kommer. Så att jag kommer i nivå med golvbrunnen så den kommer i rätt nivå och att tvättställsavloppet och toalettavloppet kommer ovanför det färdiga golvet. Det är ju bra att veta. Jag har absolut inte förberett några bitar, nej, det har jag inte gjort. Utan det här är allting. Och där kom den, så det är snyggt va? Den bjuder jag på. Såklart. Jag pallar undan med stenar. Och ju stenar kommer jag återkomma till. Det är ju absolut inte så fackmannamässigt. Men jag ska visa vad jag menar med det. Så där snabbt lägger jag PP-grodor. Du då? Yes, då vart det så här. Nu ska vi prata lite grejer. Det här laserstrecket symboliserar alltså färdigt golv. Så att jag måste ju komma upp med mina avsättningar ovanför golvet. Jag ska, efter det här, jag tittar på det här, så ska jag visa liksom vad det är. Så att vi pratar samma språk. Tvättstället är ju högt över färdigt golv. Och det är bra. Golvbrunnen väger jag in så att den blir rak. Och där finns det också infästningar för golvbrunnen. Jag ska visa det också. Lås fast grejerna med något form av band eller någonting så att det inte liksom rör sig i sidan. Och nu har jag lagt sten under och det tycker inte jag är okej. Man ska rikta grejer. Men det jag vill visa är liksom att lägg hållfastpunkter under varje uppgång så att det liksom inte kan ramla ner avloppet. Spillvattenröret. Fäst det sida och fäst det så att det inte kan sjunka ner, så att det inte kan röra sig. Och träbitar under är inte att rekommendera för trä kan ju förmultna. Och då kan ju avloppsinstallationen sjunka. Där stod lite patentband igen. Lås fast sakerna så de sitter och så ska vi ha fall. Avloppet ska luta 1 cm per meter
Det brukar vara lagom. Då rinner det på bra. Då blir alla små korvar och kiss glada. Alla måste vara glada. Ja, nu ska jag snacka lite med dig. Det här är markavlopp som läggs liksom i marken. De är orangea på utsidan och ser de liksom vita på insidan. Det är en liten förstärkning så att de liksom inte ska gå sönder när de trycks ihop. Vanlig PP har inte den och det ser du ju att eftersom jag är så stark att det där liksom trycks ihop direkt. Det här är mark, läggs i marken. Så. Och annan PP är ju inte det. Kapa PP rör jag man med en sån här såg och den såg jag inte. För den heter ju Fogsvans. Tack för den, Arne Hegefors. För du som inte vet vem det är kan ju använda sökmotor. Du ser att jag kapar, då blir det som fransigt där. Där ska man ta bort med fil och liksom grada av så att allting kom bort. Och så finns det rörmokare som använder kniv och det lägger jag inga värderingar i. Men fransen ska bort och så ska liksom fasas av där. Man lär sig nya saker nästan varje dag. Jag läste monteringsanvisningarna. Det här. Nu tar jag fram Glidex. Det här är som ett smörjmedel. Då smörjer jag in den här gummiringen. Så geggar jag ut en liten klutt och så liksom geggar jag ut den här på hela gummiringen. Så att det ska gå lättare att trycka ihop den. Yes, nu är den insmörd. Nu trycker jag ihop den här. Och nu är det så här förstår du att det står i monteringsanvisningarna att man ska dra, först trycka den i botten. Sen ska man dra isär den en 5-10 mm. Och varför då? Nu är det ett streck där så jag skulle kunna visa och se. Jo, för att när du spolar i spillvattenrör så blir det varmt och då ska liksom plasten kunna röra sig så att den inte liksom blir stum, utan då ska man dra isär den 10 mm någonstans där så det kan röra sig. Och det gör ju alla rörmokare, eller hur? Mer monteringsanvisningar så tar jag fram den här fogsvansen. Och då är det så här, man får aldrig kapa rördelar. Rör får du kapa, men du får aldrig kapa typ såna här grenrör, språng eller förminskningar. Det får man inte göra, utan de ska vara som de är. Och alla ska få vara som de är, för det tycker jag är viktigt. Golvbrunnen är viktigt att den sitter fast ordentligt. Och här är en typ som man visar, det finns en liten platta som man sätter fast den med. Det finns olika varianter, men golvbrunnen, den måste sitta fast ordentligt. Och läs monteringsanvisningarna på den så du gör rätt. Yes, här ser vi måtten. Golvbrunnen 200 mm från tätskikt till kanten där. Och vi ser att rören ska sticka upp minst 40 mm från tätskiktet. Och de ska vara minst 60 mm från väggen där till baksidan av rören. Alla de här måtten finns på internet. Det är bara att söka gällande branschregler så får du rätt. Och det finns lite olika krav vad gäller plastmattor och klinker och lite så här, beror på vad du gör. Gör rätt så blir du glad. Ja, i min film så använder jag stenar. Det är för jag tycker inte det är okej faktiskt. Utan man ska använda rätt. Det är typ av valvstöd heter det. Det här kan du liksom fixera röret i både höjdled och sida. Man skruvar fast de här liksom så att inte röret kan röra sig. För då blir det rörigt. Ja, det var väl det här jag hade att säga om just avloppsgrodor. Jag heter Anders Pragell. Jag har gjort den här rullen med stolthet. Det är till och med inte naket. Jaja, nu kommer jag tjata lite. Läs alltid monteringsanvisningarna och gällande branschregler. Det blir så mycket bättre då. De finns ju på internet, gratis. Det är bara att hämta upp dem. Och vet inte vad man gör så måste du fråga någon. Dagens mössa får bli den kepa jag hade på mig. Den tyckte jag var bra för dagen. Man ska ha bra avloppsrör. Jag vill passa på att säga att du ska höra av dig till mig om du tycker något. Alla mina kontaktuppgifter, de finns på www.pargel.com. Där hittar du. Hej då! Och till alla som vet vad jag menar nu så kommer jag säga Borogo!